Den här figuren visar två räta linjer som delar in planet i fyra områden. Jag ska beskriva området där punkten A ligger med ett system av olikheter. Och här då tänker jag först bestämma räta linjerna lite snabbt. Jag ser tydligt var M-värdet är och jag ser också hur lutningen ser ut. Så den här första linjen då har en ekvation som är då M-värdet 4 och k-värdet är minus 1. När x ökar ett steg så minskar y ett steg så minus x plus 4. Och den här andra röda linjen har ett M-värde minus 1. Och när x-värdet ökar ett steg så ökar y två steg så det blir y är lika med 2x minus 1. Sådär. Så då har vi kommit så här långt. Då är det bara att skriva vårt system av olikheter. Jag ser att den här punkten A ligger under den här blå linjen. Alltså måste Y vara mindre eller lika med den här då. Minus x plus 4. Och sen ser jag det att den här punkten A den ligger ovanför den röda. Så då får jag y är större eller lika med 2x minus 1. Så, så där ser systemet av olikheter ut.